Vild. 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 Mån. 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 Fjäril. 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 Muskel. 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 Vilja. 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 Chef. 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 Sälja. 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 Brorsan. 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 Tärningar. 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 Inbjudan. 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 Vild. Vild. Mån. Mån. Fjäril. Fjäril. Muskel. Muskel. Vilja. Vilja. Chef. Chef. Sälja. Sälja. Brorsan. Brorsan. Tärningar. Tärningar. Inbjudan. Inbjudan. Igen. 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 Göra. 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 Tryck. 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 Kärlek. Kärlek. Kärlek.
Kärlek. Seger. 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 Skal. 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 Middag. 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 Ljuv. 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 Får. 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 Galen. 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 Igen. Igen. Göra. Göra. Tryck. Tryck. Kärlek. Kärlek. Seger. Seger. Skal. Skal. Middag. Middag. Ljuv. Ljuv. Får. Får. Galen. Galen. Prata. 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 Sjuk. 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 Lyssna. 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 Tacka. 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 Dörr. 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 Stor. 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 Molning. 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 Borsta. Borsta.
Borsta. Borsta. Baka. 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 Bakåt. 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 Prata. Prata. Sjuk. Sjuk. Lyssna. Lyssna. Tacka. Tacka. Dörr. Dörr. Stor. Stor. Molning. Molning. Borsta. Borsta. Baka. Baka. Bakåt. Bakåt. Kropp. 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 Armbåge. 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 Get. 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 Passera. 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 Dålig. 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 Lögn. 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 Sjunga. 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 Skrika. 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 Blåsa. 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 Hål. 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 Kropp. Kropp. Armbåge. Armbåge. Get.
Get. Passera. Passera. Dålig. Dålig. Lögn. Lögn. Sjunga. Sjunga. Skrika. Skrika. Blåsa. Blåsa. Hål. Hål. Rök. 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 Kvinna. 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 Beröm. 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 Göra. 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 Ung. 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 Arg. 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 Tand. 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 Grön. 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 Flyga. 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 Resten. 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 Rök. Rök. Kvinna. Kvinna. Beröm. Beröm. Göra. Göra. Ung. Ung. Arg. Arg. Tand. Tand. Grön. Grön. Flyga. Flyga. Resten. Resten.
Blomma. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Bakom. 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 Öga. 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 Studerande. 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 Djur. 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 Blod. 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 Dun. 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 Hård. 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 Äpple. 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 Blomma. Blomma. Känna till. Känna till. Bakom. Bakom. Öga. Öga. Studerande. Studerande. Djur. Djur. Blod. Blod. Dun. Dun. Hård. Hård. Äpple. Äpple. Dra. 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 Svår. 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 Snabb. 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 Dyr. Dyr. Dyr.
dyr, bra, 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 räv, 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 räv. Ursäkt. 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 Häst. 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 Enorm, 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 enorm. Lejon, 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 lejon. Dra, dra, svår, svår, snabb, snabb, dyr, dyr. Bra. Bra. Räv. Räv. Ursäkt. Ursäkt. Häst. Häst. Enorm, enorm, lejon, lejon, examen, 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 examen. Bära, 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 mynt, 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 mynt. Ön, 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 hud, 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 hud. Orm, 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 fylla, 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 fylla. Hund, hund,
Hund. Hund. B. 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 Mormor. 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 Examen. Examen. Bära. Bära. Mynt. Mynt. Ön. Ön. Hud. Hud. Orm. Orm. Fylla. Fylla. Hund. Hund. B. B. Mormor. Mormor. Skjorta. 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 Sylt. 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 Ut. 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 Näsa. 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 Långsam. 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 Jobb. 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 Klocka. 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 Jaga. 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 Fläsk. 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 Bok. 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 Skjorta. Skjorta. Sylt. Sylt. Ut.
Ut. Näsa. Näsa. Långsam. Långsam. Jobb. Jobb. Plocka. Plocka. Jaga. Jaga. Fläsk. Fläsk. Bok. Bok. Polis. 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 Jacka. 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 Billig. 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 Små. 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 Väder. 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 Farfar. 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 Myra. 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 Se. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Hoppa. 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 Polis. Polis. Jacka. Jacka. Billig. Billig. Små. Små. Väder. Väder. Farfar. Farfar. Myra. Myra. Se. Se. Ha kvar. Ha kvar. Hoppa. Hoppa.
Äta. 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 Bröst. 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 Tala. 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 Trädgård. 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 Skratt. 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 Springa. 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 Byta. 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 Suddgummi. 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 Minne. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Äta. Äta. Bröst. Bröst. Tala. Tala. Trädgård. Trädgård. Skratt. Skratt. Springa. Springa. Byta. Byta. Suddgummi. Suddgummi. Minne. Minne. Ha sönder. Ha sönder. Mage. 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 Bröd. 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 Avsluta. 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 Växla. Växla. Växla.
Växla. Runt. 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 Betala. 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 Leva. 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 Låna. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Brun. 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 Mage. Mage. Bröd. Bröd. Avsluta. Avsluta. Växla. Växla. Runt. Runt. Betala. Betala. Leva. Leva. Låna. Låna. Njut av. Njut av. Brun. Brun. Hungrig. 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 Färsk. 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 Rösta. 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 Stolthet. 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 Flytta. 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 Fattig. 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 Klassrum. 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 Lära. Lära.
Lära. Lära. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Fabrik. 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 Hungrig. Hungrig. Färsk. Färsk. Rösta. Rösta. Stolthet. Stolthet. Flytta. Flytta. Fattig. Fattig. Klassrum. Klassrum. Lära. Lära. Skaffa sig. Skaffa sig. Fabrik. Fabrik. Innan. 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 Våt. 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 Flygplan. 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 Falla. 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 Smörgås. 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 Bomba. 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 Farbror. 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 Tillsammans. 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 Kontrollera. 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 Potatis. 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 Innan. Innan. Våt. Våt. Flygplan.
flygplan, falla, falla, smörgås, smörgås, bomba, bomba. Farbror. Farbror. Tillsammans. Tillsammans. Kontrollera. Kontrollera. Potatis. Potatis. Ner. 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 Hacka. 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 Punkt. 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 Gym. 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 Sova. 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 Prova. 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 Klar. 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 Förmögenhet. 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 Fröken. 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 Gul. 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 Ner. Ner. Hacka. Hacka. Punkt. Punkt. Gym. Gym. Sova. Sova. Prova. Prova. Klar. Klar. Förmögenhet. Förmögenhet. Fröken. Fröken. Gul. Gul.
låg, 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 dansa, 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 dotter, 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 blåsigt, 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 cykel, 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 sjuksköterska, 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 koka upp, koka upp, koka upp, koka upp, gå, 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 golv, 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 bra, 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 låg, låg, dansa, dansa, dotter, dotter, blåsigt, blåsigt, cykel, cykel, sjuksköterska, sjuksköterska, koka upp, koka upp, gå, gå, golv, golv, bra, bra, vän, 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 levande, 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 kanin, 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 skära, skära, skära,
Skära. Meddelande. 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 Öra. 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 Sätta. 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 Post. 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 Brandman. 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 Knä. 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 Vän. Vän. Levande. Levande. Kanin. Kanin. Skära. Skära. Meddelande. Meddelande. Öra. Öra. Sätta. Sätta. Post. Post. Brandman. Brandman. Knä. Knä. Sitta. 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 Hoppas. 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 Ben. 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 Kläder. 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 Skicka. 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 Resa. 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 Tå. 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 Katt. Katt.
Katt. Katt. Fånga. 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 Ansikte. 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 Sitta. Sitta. Hoppas. Hoppas. Ben. Ben. Kläder. Kläder. Skicka. Skicka. Resa. Resa. Tå. Tå. Katt. Katt. Fånga. Fånga. Ansikte. Ansikte. Par. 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 Mänsklig. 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 Sur. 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 Anteckningsbok. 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 Steg. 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 Läkare. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Måla. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Schema. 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 Par. Par. Mänsklig. Mänsklig. Sur.
Sur. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Steg. Steg. Läkare. Läkare. Lära sig. Lära sig. Måla. Måla. Använda sig av. Använda sig av. Schema. Schema. Lärare. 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 I. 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 Fisk. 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 Botten. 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 Besök. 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 Spela. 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 Förstå. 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 Förlåt. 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 Linjal. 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 Lektion. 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 Lärare. Lärare. I. I. Fisk. Fisk. Botten. Botten. Besök. Besök. Spela. Spela. Förstå. Förstå. Förlåt. Förlåt. Linjal. Linjal. Lektion. Lektion.
Tidigt. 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 Samla. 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 Familj. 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 Närvarande. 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 Dal. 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 Tå. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Skriva. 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 Vegetabiliska. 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 Tidigt. Tidigt. Samla. Samla. Familj. Familj. Närvarande. Närvarande. Dal. Dal. Tå. Tå. Stanna kvar. Stanna kvar. Tycka om. Tycka om. Skriva. Skriva. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Penna. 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 Bota. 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 Tror. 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 Promenad. Promenad. Promenad.
Promenad. Gråa. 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 Haj. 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 Rädsla. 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 Ha. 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 Lätt. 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 Godis. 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 Penna. Penna. Bota. Bota. Tror. Tror. Promenad. Promenad. Gråa. Gråa. Haj. Haj. Rädsla. Rädsla. Ha. Ha. Lätt. Lätt. Godis. Godis. Barberar. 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 Träffa. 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 Moster. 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 Hjälp. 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 Hjälte. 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 Skog. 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 Kust. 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 Höger. Höger.
Höger. Höger. Gå. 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 Färg. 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 Barberar. Barberar. Träffa. Träffa. Moster. Moster. Hjälp. Hjälp. Hjälte. Hjälte. Skog. Skog. Kust. Kust. Höger. Höger. Gå. Gå. Färg. Färg. Väska. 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 Rena. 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 Frånvarande. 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 Tjock. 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 Hemlighet. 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 Kort. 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 Leende. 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 Axel. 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 Ensam. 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 Dryck. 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 Väska. Väska. Rena. Rena. Frånvarande.
Frånvarande. Tjock. Tjock. Hemlighet. Hemlighet. Kort. Kort. Leende. Leende. Axel. Axel. Ensam. Ensam. Dryck. Dryck. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Tandläkare. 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 Gris. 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 Socker. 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 Stövlar. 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 Oroa. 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 Ägg. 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 Mat. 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 Av. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Kolla på. Kolla på. Tandläkare. Tandläkare. Gris. Gris. Socker. Socker. Stövlar. Stövlar. Oroa. Oroa. Ägg. Ägg. Mat. Mat. Av. Av. Gifta sig. Gifta sig.
Fängelse. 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 Groda. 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 Steka. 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 Fotboll. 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 Söt. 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 Kök. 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 Klocka. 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 Frukost. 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 Kjol. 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 Måltid. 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 Fängelse. Fängelse. Groda. Groda. Steka. Steka. Fotboll. Fotboll. Söt. Söt. Kök. Kök. Klocka. Klocka. Frukost. Frukost. Kjol. Kjol. Måltid. Måltid. Ny. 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 Sköldpadda. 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 Äta. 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 Runda. Runda. Runda.
Runda. Hatt. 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 Vakt. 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 Bro. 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 Döda. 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 Skrivbord. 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 Vatten. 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 Ny. Ny. Sköldpadda. Sköldpadda. Äta. Äta. Runda. Runda. Hatt. Hatt. Vakt. Vakt. Bro. Bro. Döda. Döda. Skrivbord. Skrivbord. Vatten. Vatten. Gråta. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ledsen. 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 Studie. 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 Räkna. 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 Fråga. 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 Följ. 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 Ris. Ris.
Ris. Ris. Slips. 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 Tallrik. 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 Gråta. Gråta. Ha på sig. Ha på sig. Ledsen. Ledsen. Studie. Studie. Räkna. Räkna. Fråga. Fråga. Följ. Följ. Ris. Ris. Slips. Slips. Tallrik. Tallrik. Fot. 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 Kör. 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 Arm. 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 Behöver. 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 Kall. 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 Delfin. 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 Glädje. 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 Mycket. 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 Bild. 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 Törstig. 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 Fot. Fot. Kör. Kör. Arm.
arm behöver behöver kall kall delfin delfin glädje glädje mycket mycket bild bild törstig törstig modig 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 skede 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 mor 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 Så mjölk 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 peppar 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 köpa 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 hög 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 sväng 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 drake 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 modig modig skede skede mor mor så mjölk mjölk peppar peppar köpa köpa hög hög sväng sväng drake drake
svag, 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 älskling, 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 kyckling, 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 på kock ton tumme Tvärs över. Byxor. Hitta. Svag. Älskling. Kyckling. På. Kock. Ton. Tumme. Tvärs över. Byxor. Hitta. Smutsig. Anka. Stå. Häftigt.
Häftigt. Läsa. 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 Hata. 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 Vänta. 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 Tvätta. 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 Ful. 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 Ge. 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 Smutsig. Smutsig. Anka. Anka. Stå. Stå. Häftigt. Häftigt. Läsa. Läsa. Hata. Hata. Vänta. Vänta. Tvätta. Tvätta. Ful. Ful. Ge. Ge. Komma. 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 Stol. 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 Nu. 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 Gaffel. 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 Efter. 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 Torr. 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 Elefant. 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 Björn. Björn.
Björn. Björn. Dö. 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 Sluta. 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 Komma. Komma. Stol. Stol. Nu. Nu. Gaffel. Gaffel. Efter. Efter. Torr. Torr. Elefant. Elefant. Björn. Björn. Dö. Dö. Sluta. Sluta. Säga. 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 Mus. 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 Växa. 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 Varm. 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 Stark. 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 Kontanter. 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 Både. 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 Gammal. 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 Blå. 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 Gryta. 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 Säga. Säga. Mus. Mus. Växa.
växa, varm, varm, stark, stark, kontanter, kontanter, både, både, gammal, gammal, blå, blå, gruta, gruta, mygga, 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 nötkött, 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 lila, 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 snabbt, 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 svart, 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 tillbaka, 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 simma, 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 mot, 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 lim, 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 strumpor, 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 mygga, mygga, nötkött, nötkött, lila, lila, snabbt, snabbt, svart, svart, tillbaka, tillbaka, simma, simma, mot, mot, lim, lim, strumpor, strumpor,
Lång. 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 Nacke. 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 Volleyboll. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Läsa. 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 Kniv. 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 Sax. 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 Ringa. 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 Anlända. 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 Dröm. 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 Lång. Lång. Nacke. Nacke. Volleyboll. Volleyboll. Ring upp. Ring upp. Läsa. Läsa. Kniv. Kniv. Sax. Sax. Ringa. Ringa. Anlända. Anlända. Dröm. Dröm.